kissa. Här, älg. Leta. Anna har ju inte gjort som jag har dragit, utan hon har gjort som att den har gått. Ja, den är bra. Nu försvann hundarna. Jag har ingen aning var som är, jag ser inte. Nej, jag har dragit det är alldeles för tjorvigt för att hinna hänga med.
Där är det. Bakom mig. Du hittar den, vad duktig du är. Vad bra, Disa. Duktig tjej. Du hittar den. Duktig du är. Ja, vi ska stänga in den. Ja.